Det här priset benämns alltså stipendium, men det är ett stipendium som man inte kan söka. Det är i praktiken ett pris. Och mottagaren utses av en kommitté där Svenska kvinnoförbundet, Finlandssvenska Martaförbund, Svenska kulturfonden och Svenska folkskolans vänner har två representanter vardera. Fredrika Runeberg-fondens syfte är att hugfästa minnet av Fredrika Runebergs gärning och stimulera till den speciella samhällsmoderlighet som var utmärkande för henne. Stipendiet ska utdelas till förtjänta personer som arbetar i Fredrika Runebergs anda. Det där med Fredrika Runebergs anda, det blir givetvis något som varje ny tid och varje ny kommitté får formulera och tolka. Men jag tror att Fredrika Runeberg och årets Fredrika, Laura, att ni skulle ha ovanligt mycket att samtala om. För att just det här intresse för olika kulturer och kvinnors förutsättningar och villkor i olika kulturer, det intresserar henne väldigt mycket, och det var det som hon försökte sätta på pränt och skissa just i de här texterna som jag nämnde här. Fredrikas eget skrivande och hennes sociala engagemang, det präglades av en strävan efter en större jämlikhet, och de här skillnaderna och orättvisorna som hon såg i sin tid och som hon också såg i olika kulturer, också är det som hon bekantar sig med genom historien. Och det här ville hon medverka till att utjämna och bekämpa. Och att arbeta för de svagare, att arbeta för utsatta och att hjälpa de värnlösa, det är ett moraliskt imperativ. Och ställer man frågan om vilka som är utsatta idag, så vet vi att det är människor på flykt. Den här rätten att söka sig till trygghet, den har blivit ifrågasatt. Den ska vara, vi har kommit överens globalt om att det ska vara en mänsklig rättighet. Idag är den ifrågasatt. Så alla goda krafter behöver förenas i arbete för det här. Det här är en utsatthet och en orättvisa som du, Laura, årets Fredrika, är en välbehövlig motkraft till. Du arbetar med världen som arbetsfält på högsta professionella nivå. Och jag fäste mig särskilt vid det du sa när du mötte pressen igår om att se individen, om att se människan, att inte låta människan drunkna bakom statistiken, och att vara en motkraft i en likgiltighet som sprider sig, en likgiltighet för andra människors nöd. Nu ska jag be dig komma upp och så ska vi läsa upp den motivering som vi har enats om i vår kommitté. Laura Londén, biträdande generalsekreterare i FN och vice generaldirektör med ansvar för FNs befolkningsfond UNFPA, tilldelas Fredrika Runebergs stipendiet år 2017 för sitt målinriktade arbete för humanitära lösningar och mänskliga rättigheter. Ett helhjärtat engagemang för människor på flykt och en vilja att påverka världen till det bättre har präglat hela hennes yrkesgärning. I sin nuvarande roll arbetar hon bland annat för att stärka flickors och unga kvinnors ställning och sexualhälsa världen över med fullständig jämlikhet som det klart uttalade målet. I en tid då människovärdet utmanas av såväl politiska strömningar som krig och humanitära kriser verkar hon för fred, förståelse och hållbarhet och utövar på sin post en global påverkan. 2017 års Fredrika stipendium för samhällsmoderlig insats tillfaller Laura Londén.
tack så väldigt mycket för de varma orden, Katarina och Vivan och alla för att ni är här idag. Jag ska försöka tala långsamt, för min man säger alltid att jag talar för snabbt. My husband tells me I speak too fast, so I'm gonna slow down. Ärade priskommittén, damer och herrar, det är fantastiskt att säga att ni kunde komma till oss ikväll då. Och låt mig då börja med ett enormt hjärtligt och ödmjukt tack. Det är en stor, överraskande ära, och jag är tacksam och jag är hedrad. Tack också till arrangörerna. Jag vet att det är mycket arbete som har gått in i det här. Jag ser Fredrika Runebergs stipendiet som ett erkännande av jämställdhet och grundläggande mänskliga rättigheter. Kvinnors och flickors grundläggande mänskligheter. Mänskliga rättigheter utan kompromiss och relativisering tillhör och gäller alla, alltid och överallt. Alla måste få själva bestämma över sina kroppar, sina liv och sin egen framtid, oavsett sammanhang. Idag vill jag då fokusera oss vår uppmärksamhet på kvinnors och flickors rättigheter. Och jag vill också ägna den här äran till dem. Fredrika Runebergs stipendiet utdelas för samhällsmoderliga insatser. Och då kanske några reflektioner om samhällsmoderlighet i dagens värld. Det är väl ett relativt ovanligt ord nu för tiden och i vardagsbruk. Eventuellt till och med i substans. Kan hända, tycker vi, att det låter aningen gammaldags. Oberoende för vårt gemensamma globala samhälle och för vår gemensamma framtid behövs samhällsmoderlighet kanske mer nu än någonsin förut. Konceptet har direkt resonans med de globala målen för hållbar utveckling, Agenda 2030 som det kallas. Dessa antogs av 193 länder, bland dem Finland, knappt 2 år sedan. Agenda 2030 handlar om människor, planeten och allas välstånd. Den innehåller 17 integrerade och odelbara mål. Inget av målen kan uppnås utan eller på bekostnad av ett annat. Rättighetsperspektivet genomsyrar hela 2030-agendan. Det gäller att säkerställa att ingen lämnas utanför. Det gäller att fokusera på det som är mest utsatta och dem som ligger längst bak efter i utvecklingen. Jämställdhet, kvinnors och flickors åtnjutande av de mänskliga rättigheterna är helt enkelt en förutsättning för hållbar utveckling. Vi lever i en spännande och en historisk tid med helt nya globala möjligheter, med helt nya utmaningar. Vi har en unik möjlighet och ett enormt ansvar. Och bara 13 år att nå de globala målen. För en bättre värld för alla, och i synnerhet kvinnor och flickor. Och det största antalet unga människor i historien. Det finns en hel del redan som kan ge oss hopp och framtidstro, även om det talas mest om krig, våld och nöd. Hur otroligt den än låter, har världen faktiskt blivit bättre. Generationer av modiga och visionära kvinnor och män runt i världen har kämpat för rättvisa, jämställdhet och de mänskliga rättigheterna. Kvinnor som Fredrika Runeberg. Den rättvisa, frihet och jämställdhet som allt fler människor åtnjuter idag. Och det är vi tacksamma för. Men nu är det vår tur och skyldighet att stå upp för de kvinnor som inte ännu har dessa rättigheter. Det gäller faktiskt inte abstrakta problem och människor någon annanstans långt borta. Det gäller våra globala medmänniskor. Människor som du och jag, även här i Norden. Vi avgör idag hur vår gemensamma framtid kommer att se ut. Och det är därför som jag är så passionerad över mitt jobb med FNs befolkningsfond UNFPA. Organisationens vision i över 150 länder och områden är helt enkelt att säkra en värld där varje graviditet är önskad. Där varje födelse är trygg. Och där alla unga kan leva upp till sin potential. En kvinna, en flicka, ska ha rätt att bestämma om och med vem hon vill bilda familj. När och om hon vill ha barn. Och hur många barn hon vill ha. Under de senaste årtiondena har vi kollektivt visat att det är möjligt. Det är faktiskt möjligt med ett starkt globalt ledarskap att förbättra världen.
där viljan finns. Det är glädjande och vi ska vara stolta. Fattigdomen har halverats. En förbättrad tillgång till sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter har så gott som halverat mödradödligheten sedan 1990. Barndödligheten har också minskat drastiskt. Men framgången till trots, idag är den globala atmosfären kylig, den är ruskig. Det ger kalla kårar längs min ryggrad. Och det är inte bara för att det är september här i Norden. Påven Francis har sagt att världen lider av globaliserad likgiltighet. FNs före detta generalsekreterare Ban Ki-moon, att vi plågas av en global brist på solidaritet. Att vi saknar empati. Vi ser många helt ofattbara, oroväckande tecken som utmanar tidigare och kommande framtida framsteg. Rättigheter kränks alltjämt i så många avseenden i stora delar av världen. Tillgång till sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter är i stark global motvind. Någonting som vi tar för givet. Krafter som vill begränsa etablerade rättigheter växer i styrka och till och med i Europa. Miljoner kvinnor och flickor runt i världen förnekas deras grundläggande mänskliga rättigheter, inklusive i de utvecklade länderna. Några exempel på obekväma fakta. 65 miljoner människor har tvingats från sina hem om i världen just idag. Över 20 miljoner flyktingar, 20 miljoner av dessa är flyktingar. Endast 1,3 miljoner av de 20 miljonerna har kommit till Europa. Resten bor nära därifrån de kom. Hälften av dessa är kvinnor och flickor. Och igen hälften av de här är under 18 år. 33 kvinnor och flickor dör varje timme. Vi har varit här en halvtimme. På grund av komplikationer i samband med graviditet och förlossning. Det är cirka 800 kvinnor per dag globalt. Och mycket av det är helt i onödan. 14 miljoner flickor per år kommer att ingå ett barnäktenskap fram till år 2020 om inget görs. Det motsvarar cirka 39 000 flickor per dag. Jag vet inte hur många flickor vi har i Borgå, men om man börjar med det. Så imorgon kommer vi till Helsingfors. 214 miljoner människor har inte tillräcklig tillgång till preventivmedel. Och en orsak till det är att 20 miljoner flickor under 15 år blir mammor. 22 miljoner osäkra aborter utförs varje år. 8000 flickor står inför hotet om könsstympning varje dag. 700 miljoner kvinnor och flickor utsätts för våld av sin pojkvän och sin make varje år. Och det här är verkligheten för miljontals utsatta kvinnor och flickor och deras familjer runt i världen. Låt oss ta en sekund och föreställa dig själv eller någon du älskar i en situation utan rättigheter, utan möjligheter, utan hälsovård. Och det kan betyda skillnaden mellan liv och död. Det har sagts att aldrig någonsin hade funnits ett lika stort behov av principiellt ledarskap, av tolerans, medkänsla och solidaritet med våra globala medmänniskor som ofta har förlorat allt. Och det är därför som jag tycker att det är så väldigt viktigt att humanisera diskussionen, tala, att berätta om den enskilda individen och det mänskliga. Och det är det som jag tycker att ska hjälpa ta itu med likgiltigheten och främlingsfientligheten både globalt och lokalt. När vi kämpar för kvinnors och flickors rättigheter kämpar vi för allas mänskliga rättigheter. När vi satsar på kvinnor och flickor mår hela samhället bra. Jämställdhet är en rätt. Det är rätt ur ett mänskligt perspektiv. Men jämställdhet är också en katalysator för ekonomisk och social utveckling. Det är helt avgörande som en förutsättning för att bekämpa fattigdomen och marginalisering som ofta ärvs från generation till generation om inget görs. Vi kan helt enkelt inte låta den positiva utvecklingen gå förlorad. Förväntningen är att varje generation ska ha det bättre än den förra. Dagens 1,8 miljarder unga utgör vårt hopp för framtiden. Det vi gör och säger idag, eller det vi inte gör och säger,
har betydelse. Våra gärningar, våra beslut har konsekvenser. Ofta gäller det liv och död. Extraordinära insatser och etisk ryggrad behövs då grunden för mänskliga rättigheter utmanas. Vi kan inte ge in, vi kan inte upp, vi kan inte ge upp. Värden och rättigheter måste försvaras. Vi måste stå upp för vad som är rätt, även när, och i synnerhet då, det är svårt. Stödet från Finland och Norden och er alla varje dag är vitalt. Det är livsviktigt. Jag vill avsluta med att tacka er alla igen varmt för erkännande. Det stärker och det värmer. Och det som gör det extra speciellt för mig är att med den generösa monetära delen av det stipendiet kan jag ge tillbaka. Jag kan ge vidare, så att säga. Och det är därför jag kommer att donera pengarna till så att det ska användas här i Finland i nästa år av kvinnoföreningen Monika, Monikansalistnaiset. Och vi har gäster här från därifrån också. Så välkommen. Och det är avsikten då att stödja invandrarkvinnor som har upplevt våld av alla olika slagen. Så jag är väldigt glad och stolt för att kunna ge de här pengarna till er verksamhet.